God morgon och välkomna till dag 4 på den här Hannibal Circle. Och det är inget roligt väder ute idag, du. Men jag såg ut alldeles bra. Och jag delar med de andra hajkarna på hela tracken som jag har mött. Men idag ska vi väl... Ja, jag ska börja med att försöka vandra till något som heter Chamé. Och Chamé ska vara en hubb, mer eller mindre. Så man kanske träffar mer vandrare. Den här är ju i en guidad tur. Typ, vad är det? 3 amerikaner och 1 albanier är de. Och sen, det är lika, och sen är det typ 1 guide och 2 som bär åt dem. Men nu blir det frukost och sen hoppas på att regnet kommer försvinna lite grann. Så man kan komma att bli helt. Det är inte så farligt. Jag har ju regnjacka, men får se hur länge den håller. Men här är de alla, amerikanerna. Hello! Hello! Hello. Oh, hey. Då börjar vi vår vandring. Dag 4. Se hur långt jag kommer då. Och jag lämnar mina kära amerikanare och Albanien. Albanien, vad säger man? Albanier. Och ta mig tur. Ja, fjärde dagen helt enkelt. Det har regnat så bara den på morgonen. Men nu när jag ska börja gå så är det inget regn längre. Men jag har regnjacka, poncho typ. Köpte jag i Katamendi, eller vad säger jag, Pokhara. För, jag vet inte, 50 spänn eller något. Se hur den funkar. Men, ja. Ja, ja, häng med på fjärde vloggen va? Eller vad blir det? Jag tror det. Ja, det måste det bli, fjärde vloggen. Om ni inte har sett dem tidigare så heter jag Andreas Reseflum. Och jag är i Nepal nu och vandrar något som heter Annapurna Circle. Så häng med! How much for the water? The water? Yeah, water. How much? 70 rupees. How much? 70 rupees. 70? Yeah. Okay, perfect. Take one water. Oh, perfect. Thank you. Första gångbron, eller hängbron för dagen. Och skulle det vara väldigt molnigt nu, eller cloudy, då skulle vi se ett stort berg här också. Men det gör vi inte. Och vi får nöja oss med en liten gångbro. Och kanske en liten kossa där borta, säger jag. Jag tror det är en kossa. Vi går och undersöker. Häng med!
Tjabba! Ja, nu har vi kommit till något som heter en by som heter Koto. Och om ni ser här, står polis checkpoint. Kanske ni inte ser, men det måste jag kika in där emellanåt i vissa byar för att de ska hålla koll på vart jag är, den här jävla svennen egentligen. Vad håller han på med? Så frågar hon lite när jag ska lämna parken. Och ni som har följt mig ett tag vet ju att jag inte riktigt planerar så långt fram, har så lång framplaning. Så jag vet faktiskt inte när jag kommer att lämna den här regionen. Jag sa 10 dagar, förhoppningsvis 10 dagar, så lämnar jag parken Annapurna. Men vem vet? Kanske blir kortare, kanske blir snabbare. Men i alla fall, om ni ska gå den så måste ni ha det här tillståndet som jag ansökte för, ja, det var många videos här. Så måste man ha den polischeckpoint. Så skriv mig in vem du är och var du kommer ifrån och vart din nästa nattning blir på tracken. Ja, men det är lite information. Vi fortsätter vår dag. Hello. Hello. Finns det en bank? Finns sjukhus? Vi har full täckning på mobilnätet. Jag har inte haft på några dagar. Men nu är vi i en riktig stad här uppe i Annapurna Circle. Hej, ja. Jag har bara gått 2 timmar från det andra. Jag tänkte bo här i natt, men jag är inte så trött än. Bättre att slita på nu när man har orken. Så kör vi. För det kommer bli seger och seger ju högre upp man kommer. Nu syringtaget blir sämre. Nu är det ganska bra. Vi är väl uppe på 2000. Kommer du ihåg vad det var? 800 eller 600? Något sånt. Men jag tänkte hitta en lunch. Äta. Jag har ju till med shoppingcenter. Jesus. Inte dåligt. Här har vi shoppingcenter. Ja, skräddare har vi här. Byggarbetare, eller? Ja. Det är ju trots allt lördag. Se om vi hittar någon mat här, kanske. Ja, men nu har jag hittat ett lunchställe och jag skulle förklara kanske det här behöver man ha för att man ska vandra. Ett tillstånd här som man går som är checkpointerna som jag pratat om förut. Så får man en stämpel och de undrar vart ska du egentligen, hur länge ska du vara här? Men nu ska jag visa er vart jag är käkar. Det är sånt här man behöver ha, och det om ni går tillbaka i min video där jag klipper mig och rakar mig. Det är kanske 5 videor så här sen. Då visar jag också vart man ansöker om detta tillståndet. Det kostar bara 250 kronor. Bra. Den här har vi. Här har vi vart vi ska äta. Hello. Okej. Tibetisk te. Ja, det är väl någon variant av chai, tror jag. Men skål. Och tack för att ni har tittat så här långt. Hoppas ni blir inspirerade att komma till Nepal och vandra. Gör det snart, för jag tror att man kommer i framtiden behöva ha guide och ja, en guide helt enkelt. Och lite dyrare. För hotellen jag bor på, det är inte dyrt alls. Kostar kanske mellan 30 och 40 kronor. Men
i den här bloggen jag går efter, då var allting gratis så länge man käkade. Och ja, så länge man käkade middag och frukost egentligen, så bodde man gratis. Nu betalar man ändå 40 kronor. Det är lite pengar ändå. Men det är väldigt billigt fortfarande. Så, men behöver man en guide? Ja, det får vi ju se. Än så länge tycker jag inte att man har behövt en guide egentligen, men det blir ju mer när man kommer upp på högre höjd som man egentligen mer, det blir mer säkerheten som man har en guide i så fall, tror jag. Men vi får se. Jag får väl ta helikopter ner annars. Men skål, så får vi se vad jag har beställt, den här potatisrätten som vanligt. Den här skolan här. Ja, nu börjar det regna också. Så jag bestämmer mig faktiskt att stanna kvar här där jag käkar middag. Eller lunch. Så det här ska jag bo i en natt. Ja. Så det blir bara en 2 timmars vandring idag. Han var en riktigt bra försäljare, han som bodde där. Han sa, dit du tänker gå finns bara ett boende. Och det är väl svindyrt. Och när jag hör dyrt, Det vill vi inte ha dyrt. Vi vill ha överkomliga priser här, va? Så det blev det här istället. För typ 30 kronor eller något. Man måste käka här också. Så ja, det var denna lilla vandringen. Se om jag filmar något mer. Klockan är inte så mycket. Men ja. Det blev som igår. Men mycket kortare vandring är bra. Det finns en varm källa här någonstans. Men kan vi göra stan här helt enkelt? Det här var planen från början egentligen. Att samla den här staden. Ja, men... ja. Se om det här är det sista. I denna loggen. Eller om jag kommer tillbaka i bloggen. Ja. Tummen upp, allå.